Elvira som spelar Ellen här. I de senaste veckorna jobbigt så har Ellen varit med om det här. Nej, men alltså, det var så sjukt. Jag trodde liksom aldrig att jag skulle vinna. Men ja, det blev liksom bara så. Men alltså, gjorde ni något mer där eller surfade ni hela dagarna? Nej, men gud. Alltså, vi var på stranden och shoppade och bara chillade liksom. Jag var typ en sekund för att pierca mig i näsan också. Men alltså, du skulle kunna få en klänning jag köpte i Miami. Alltså, du skulle vara så snygg i den. Brukar ofta så på fester? Ja, gud ja. Flera gånger. Men alltså, jag tycker också att hon beter sig skumt. Alltså, jag blev så ledsen när jag fick reda på att hon hade skrivit med Elliot bakom min rygg. Alltså, vem gör den så? Alltså, hon visste väl inte ens att ni var tillsammans? Jo, men det visste hon. Och det är det som är så ledsen. Alltså, jag har sett så många av deras snaps. Hon bad liksom Elliot bröst ut med mig. Flera gånger. Ellen säger att du träffade Elliot när de fortfarande var ihop. Schysst, liksom. Ursäkta? Varför litar ni på Ellen? Du visste ju visst att ni var tillsammans. Nej, det visste jag faktiskt inte. I avsnitten vill Ellen verkligen imponera på sina kompisar. Ibland ljuger hon om saker som hon faktiskt inte har eller gör. Idag ska vi prata om varför man imponerar eller skryter sina kompisar. Och hur ibland går överstyr och blir till lögner. Hur tar man sig ur alla sina lögner när man väl har börjat? Jag tror att man vill imponera på sina kompisar för att man själv känner sig osäker. Eller för någonting man inte gör som ens kompisar kanske gör. Jag tror att det också kan handla mycket om grupptryck. Till exempel om ens kompisar har gjort massa grejer och säger saker som de har fått. Så kanske man också vill skryta för att passa in. Alltså, jag tror att försöka imponera är en ganska vanlig sak som alla gör ibland. Men om det liksom går överstyr så är det ju inte bra. Men jag tror säkert att jag har gjort det flera gånger för att liksom försöka vara cool eller liksom vara en bättre person inför någon som man kanske jättegärna vill vara med. Eller bara för att man känner att man inte duger som man är. Jag tror att Ellen är jätteosäker på sig själv. Hon kanske har haft ett jobbigt hemma. Hon kanske har blivit så här, liksom illa behandlad tidigare. Vilket gör att nu vill hon framstå som väldigt cool och populär. Genom att inte bara vara sig själv utan att skryta om saker som inte ens är sant. Ofta skryter man eller ljuger man för att man är osäker. Det kan innebära att man inte känner att man duger som man är och alltid vill vara lite bättre. Om du märker att någon skryter eller ljuger så kan du försöka få den personen att fatta att den är bra som den är. Att du gillar den precis som den är och att den inte behöver försöka imponera på dig. Om jag märkte att min kompis ljög för mig, då skulle jag först nog vänta tills den personen erkände och sa att den hade ljugit om någonting. Och då hade jag försökt säga till den att jag tycker att den är okej som den är och den behöver inte ljuga för att imponera på mig. Om personen är osäker så kan du behöva tänka på vad du själv säger i personens närhet. Det kan göra att kompisen lätt känner att den jämför sig med dig och behöver visa upp sig. Om du tycker att det är jobbigt att någon i din närhet skryter så kan du försöka berätta det för den personen. Den personen har säkert inte gjort det för att du ska må dåligt. Så om du berättar det så kanske den lyssnar och förbättrar sig. Om någon i din närhet ljuger om någonting som får dig att se dålig ut, då kan det vara dags att berätta för en vuxen. Hitta någon du litar på och försök förklara vad som har hänt. Om du känner behovet av att ljuga för dina kompisar och säga saker som du inte har gjort, så tycker jag att du ska skaffa andra kompisar som du känner dig bekväm med och som du känner att du kan säga saker till. Råd är ganska svårt att ge till någon som ljuger ganska ofta. Men ifall jag skulle behöva ge några råd till någon som ljuger, någon kanske som tittar på det här programmet som känner att den är fast i alla lögner som den har sagt, så tycker jag bara att man går till någon som man känner att man kan lita på eller prata med och som man tror inte skulle bli arg. Och sen så tar man det därifrån. Du behöver inte ljuga eller imponera på dina kompisar, utan du duger som du är. Du duger som du är ändå.